Oj. Köpt massa grejer. Hej. Vi köpte allting som vi köpte, mattorna och allting. Det är i alla fall typ på mig. Kostar 12 000. 12 000? Jag tror att allting kostar typ 2 000 någonting. Mattor också ju. Hej, den har ju en påse i sig också redan. Jaha. Hallå. Jaha. Jaha, vi fick en då extra. Fick man en extra då. Han sa att du kom bara med en. Ja, jag tror det. Gör man det här? Jaha, den stängs där. Men jag antar att den här kör. Ja, okay. Vad gör man det här då? Hur mycket kostade en sån där påse? Vi fick 4 för 100. 4 för 100? Aha. 4 paket för 100. Jag tror det finns fler igen. Så. Tror du det? Ja. Mm. Okay. Vad är det här? Skitlång ju. Den kan nå Kina med den här. Den dansar ut coronaviruset. Jag svär, jag kan dansa ut corona med den här. Hej. Vilken guldig dammsugare. Vart är munnen någonstans? Här. Munnen är här. Den ska suga. Nej, där får du inte lägga upp fan. Eller myta mig. Nej. Man fick med sig den här. Ja, det är väl bra. Okej, det här då. Fan, jag köpte ju en sån här munstycke. Men det du hämtar den? Ja, det är säkert bättre än den här. Nej, jag menar att det fanns en med den här. Jag tänkte inte att vi skulle köpa en dammsugare. Men nu när vi gjort det så. Okej. Okay. Mm. Vad gör man sen då? Finns det en grej här? Dra ut mer. Så kan du gå med den mer. Jo. Det här. Jag testar. Det finns det här. Nej, tryck ner den där då. Hä? Tryck ner den där. Spaken. Den. Är lättare eller svårare? Det är lättare än matten. Men jag får sur. Den här är lite konstig. Stången. Mm-hmm. Konstig? Den är inte så bra. Den är så ljus. Mm-hmm. Men det är okej. Ja, hejdå.